Jag tänkte faktiskt, um, den presentationen som vi har nu, uh, som du sa, jag har jobbat liksom nästan 25 år med uh, AI. Superspännande. Har dedikerat mitt liv och min karriär uh, på detta och um, förresten innan jag börjar, finns det några som vill att jag pratar på engelska utan mig? So someone else that wants, to, wants me to speak in English, perhaps? Hands up? No? Okej, okay, så so jag pratar på svenska. Går bra. Uh, um, men eh, jo, jag tänkte också den här presentationen, eh, vi kan prata lite. Jag är nyfiken, supernyfiken på var ni befinner er på er resa just nu. Liksom, hur mycket har ni lärt er? Varför vill ni lära mer om AI? Så den första frågan kanske lite grann, liksom, känner ni er riktigt bra koll på, på AI? Vem, vem som har riktigt bra koll på AI? Händerna upp. Vem har implementerat AI-system till exempel? Okej, okay, så ungefär. 25 5 procent någonting sådär. Men eh, de flesta här, ni vill, vem vill lära sig mer om AI? Aha, bra, ni, har inte, ni sover inte, mycket bra. Um, och nu, nu fick ni, varför vill ni lära er mer? Liksom, är det till exempel, gör, är, lite exempel liksom, är det att ni, att ni är redo att förlora er jobb? Hur, hur, vem är rätt att förlora jobbet genom AI? Ingen. Okej, okay, kul. Cool. Bra. Vill ni um, Ja, men det är helt okej. Okay. Um, uh, vem vill rädda livet genom att använda AI? Kanske finns det några som jobbar med detta. Så 10-20 procent, bra, 30 procent kanske. Uh, vem är rätt att vi har någonting som skynet i framtiden som driver vad liv liksom? och uh, gör många stora bestämmelser som okay, också 10-20 procent? Och vem, vem vill göra mycket pengar? Vem tycker det finns bra affärsmöjligheter här? Okej, okay. 20-30 procent, ja. 40 kanske? Det. Bra. Just, Men de flesta är nyfiken kan vi säga. Så intressant. För jag menar, jag försöker eh, förbereda mina presentationer och kolla hela tiden liksom, var publiken står. Nu har vi en ganska blandad, blandad publik. Men jag kan bara berätta lite vad jag har gjort. Um, som sagt, 25 år, gjorde min PHD inom AI, gjorde också en uh, exam som jag tycker är superrelevant för när man vill bygga någonting som är intelligent uh, så är det bara bra att förstå liksom, hur vi um, liksom beter oss och varför vi beter oss på ett visst sätt. Um, och uh, jag har också jobbat för stora bolag i hela världen, i liksom Mellanöstern till exempel, Australien, USA. IBM British Telecom jag har jobbat och påbörjat många bolag själva inom AI och som sagt göra, har gjort och fortsätter göra mycket forskning om detta. Nu är jag Vice President på Tieto, en av de största bolagen här i Norden. Eh, professor inom AI, liksom, faktiskt fortfarande i Australien. De undrar lite var jag är just nu. Liksom. Uh, de senaste tre åren och sen är jag också entreprenör fortfarande. Så det finns ett uh, stort institut, The Nordic AI Institute till exempel, som jag, så, som jag driver. Um, och sen tänkte jag gå in lite grann i denna relation som vi skapar mellan människor och en AI. Och kanske en, ett exempel uh, är um, liksom Rider. Det är inte jag pekar inte till den här filmen för det är fantastiskt skådespeleri som, som händer där. Men jag tycker att det var ganska intressant för mig när jag var yngre att faktiskt se hur man kan bygga någon, uh, någon AI som har en personali som har personality. Liksom. Uh, och den här kit Uh, den har en ganska dry English liksom, uh, humör till exempel. Och hjälpa till. Kanske det är en av de första exempel, exempel som, uh, som finns, vad en AI stör en människa liksom, um, uh, ja, att liksom genomföra vissa, vissa missions. Alltså. Uh, vem känner till förresten Knight Rider och KIT? Ah, nästan alla. Bra. Okay. Så bara ett exempel. Som sagt, inte skåd skådespelare som spelar ett roll här. Äh, sen, <coughs> jag tror som Daniel har redan sagt, det liksom, finns extremt stora äh, förändringar som ska ske nu i, i framtiden. Det äh, finns många stora äh, äh, länder som har investerat mycket. Jag tror äh, Kina har vill investera och har investerat en in 1 trillion dollar liksom, i detta område och vill vara världsbäst till äh, 2030. Um, Tyskland har just nu investerat också 3 uh, miljarder euro som är bra, men det kanske räcker inte. Och sen finns många exempel vad AI påverkar vad liv. Jag nämnde nu till exempel jobb som, som ska påverkas och uh, ett exempel kanske transport. När jag reser till exempel till Uh, USA och det finns så Uber, Uber uh, AI som jag förväntar mig som hämtar mig från flygplatsen någon gång, som ni säkert känner till. Självdrivande bilder. Och det är också någonting som uh, påverkar självklart jobb för de som driver de bilderna. Uh, också har en påverkan av uh, hur, uh, hur många uh, bildolyckor sker. Och det finns ju bra resultat på detta. Uh, det finns många andra exempel, men jag tror Uh, jag går vidare till den här bilden. Jag visar oftast liksom en, en, en karta om uh, AI och hur det påverkar vissa industriområden. Det är nu hälsa till exempel. Och med en speciell synvinkel på um, hur vi skapar en viss relation mellan en AI och människor, så finns det till exempel, funkar det? Nej. Uh, robotics. Uh, och uh, robotic nurses, det finns mycket investering och forskning i Japan till exempel. Det finns robotar som hämtar och lyfter en person, patient från en säng till en annan. Uh, eller personer som blir lite äldre och använder en, en AI att liksom, uh, ha en diskussion eller dialog med. Um, och det är ju någonting som är uh, st ett stort forskningsområde inom, inom AI till exempel. Uh, surgery robotics, um, så jag känner till en direktör i uh, Australien som håller på med att bygga sådana robotar som kan faktiskt göra en, uh, en, en ingrepp själv. Sådana små mindre ingrepp idag, men de kan säkert bli större i framtiden också. Kanske ett annat jättestort område som jag tror jag är fortfarande lite underskattat är äh, chatbots eller natural language processing. Also till exempel när du har en dialog med en AI, som idag de flesta känner till, Siri eller Alexa eller någonting, men om användare på NHS i UK, så en robot, en chatbot, vad du kan börja ha en pre trial service, så du får en pre-diagnos innan du går till en läkare. Och den har blivit ganska bra, men det kan man tänka sig många, många olika områden, hur du interagerar med en AI chatbot till exempel. Den, den resan har vi bara påbörjat just idag. Um, och sen kanske du nämner jag ett annat exempel, liksom multi-agent systems. Det är ett område som jag tyckte var extremt spännande, jag hade upptagit kanske tio år av min karriär. Uh, och det handlar mycket om, liksom, inte bara en AI, men om du har flera AI, som måste jobba tillsammans. Och den situationen kan man, um, kan man föreställa sig en situation var varje person här har en virtuell assistent, till exempel, som um, uh, interagerar med en annan virtuell uh, assistent, till exempel. Um, och Det kan vara en citizen chatbot till exempel som vet vem du är när du pratar till exempel, um, eller om du har 1177 som funkar jättebra i Sverige. Jag, jag påvisa det oftast när jag är utomlands. Liksom visa hur bra som 1177 fungerar, när du kan se liksom dina diagnoser och så vidare online. Men tänk dig att du har en virtual assistant som du kan ha en interaktion med. Och den virtual assistant skulle till exempel göra en bokning eh, med en annan virtual assistant på en klinik till exempel. Så behöver du två olika AI som har eh, information och data bara om de personer som de måste ta hand om till exempel. Men kanske bara de tre exemplen. Sen vill jag bara säga, liksom, a definition. Alltså, jag, jag ska tror, i slutet av året skriva upp en liten artikel, uh, liksom Frequently Asked Questions, som jag tror Daniel, jag har varit på kanske det året 100-120 olika presentationer. Uh, också på internporträtt och så vidare. Så finns oftast fortfarande den här frågan, vad är AI egentligen? Och, um, det finns egentligen inget svar. Jag vet inte heller om det är så jätteviktigt att ha en riktigt bra definition. Och anledningen är för detta, när du jämför det med medicin till exempel, det finns ju många olika definitioner kring medicin. Om du går på Karolinska Institutet, på deras webbsida, så ser du också en uh, definition av vad medicin är, uh, eller WHO, World Health Organization, de, de har sitt eget uh, definition. Sen finns det vissa founders of the field, like Hi Hippocrates till exempel, uh, men det är vad som jag tror är mest viktigt, är sådana functional definitions. Så när du till exempel är det, um, när du använder medicin, Uh, så det blir det intressant om du kan kalla dig en medicinsk läkare. För Du måste gå igenom en utbildning, sen behöver du en registrering. Och du kan inte, när du är en läkare, en registrerad läkare, kan du inte bara göra vad du vill. Du måste liksom följa vissa regler, liksom best practice guidelines. Uh, du kan bara använda vissa läkemedel och så vidare. Jag tror faktiskt samma regelverk ska vi snart ha inom AI så att inte alla kan använda AI hur de vill. Precis på vissa, alltså vissa anledningar, du, du pekade på oss tidigare till exempel. Men jag tror det, det blir någonting som vi ska snart ha. Just nu är det liksom en, en open field. Den som, känner, den som vet hur AI fungerar eller har lite, lite koll på detta, de kan använda data och liksom göra olika beräkningar hur de vill. Och jag tror det finns stora ändringar. Kanske en annan, annan stor Område är uh, liksom AI och hur AI påverkar våra jobb. Jag frågade tidigare om ni förlorar era jobb. Det var faktiskt Jag tänkte inte liksom peka till att ni ska förlora dem, men um, um, man kan tänka sig liksom, jobb som vi har består av olika uppgifter. Vi, måste vi alla måste utf utföra vissa uppgifter och varje uppgift, liksom, nu, nu blir det lite engelska, liksom, each task requires cognitive, physical and emotional capabilities. Och, eh, utmaningen är att vi ska bygga dem genom att använda AI till exempel. Och jag ser två områden. En är augmentation. Vad du kan göra ditt jobb bättre. Vissa uppgifter som du gör i ditt jobb kan du göra bättre genom AI. Och den andra är Automation or Replacing, så det finns en AI som kan göra vissa uppgifter helt själv mycket bättre ensam. Uh, förresten, bara som en sidanot, uh, um, Mary Campbell, det skrev liksom Courtesy of Mary Campbell med den human. så Han var min mentor på IBM, så vi har haft många superintressanta diskussioner. Men det, det stämmer, det finns också många områden där du kan liksom jobba tillsammans med en AI och bli, uh, bli mycket bättre här. Jag pekar bara till ett exempel, nu är den redan slut i här video, men den här på högra sidan, det tycker jag är ett bra exempel på vad du kan faktiskt göra, en, en automatisering kring AI. Så det är en automated weed robot, som um, liksom it sprays things on the way. Och den går fram och tillbaka hela dagen. Det är liksom solar powered. Uh, och den ser genom deep learning vad som är weed och vad som är nyttiga plantor se man så? Jag hoppas det. Så det är någonting som, och jag tror ingen vill ha en karriär inom detta. Liksom det är inte någonting som de flesta av oss för verkligen blir riktigt bra på. Um, yes, och sen bara två slides till. En är AI competency. Uh, jag ser det oftast, jag tror den största bottleneck som vi upplever nu här i Europa och i norra Europa i Sverige, att vi har inte tillräckligt många som, som har riktigt bra koll. Uh, på AI som vet vetenskapligt och teknologiskt vad AI innebär, så har en riktigt bra förståelse om alla algoritmerna som finns inom alla de områden som jag nämnde tidigare. Robotics, maskininlärning, maskin perceptions, etc. Et uh, uh, industriellt, att förstå hur det påverkar en value chain av en viss industri, uh, som till exempel hälsa eller transport eller de områdena. Uh, och government. Liksom, du har varit med i olika, uh, ett antal uh, möten med minister, Jag har också pratat med en, en del minister, inte bara i Norden, men globalt. Och det måste man förstå, liksom, samhället, Uh, vilka intressen finns inom, in, inom uh, den politiska sfären? Och uh, alla de bitarna tillsammans, det finns inte många experter alls i hela världen. Så Wired och New York Times har sagt att det kanske det finns mindre än 10 000 experter i världen som har riktigt bra koll på det. Så det är ungefär fem i Sverige och tre i Finland, säger jag ofta, så inte så jättemånga. Och den sista sliden, eller den andra sista sliden är faktiskt bara snabbt eh, på Tieto. Jag tror som en del andra bolag nu har tagit fram uh, Artificial Intelligence Ethics and Sustainability Principles. Eh, det har jag jobbat med ganska djupt och en anledningen är att jag vill, vill suva bra på natten så när mina AI um, experter i mitt team på ett, ett jättestort bolag jobbar med att de förstår vad det kan innebära om vi till exempel automatiserar visaansökningar i Danmark eller sådana saker. Så det måste vi verkligen förstå vad det egentligen betyder. Sen är vi eh, också den första europeiska bolagen som har faktiskt en AI-certifikat. Så jag vill att alla mina anställda som jobbar med AI, och faktiskt alla partier, går igenom den här certificate. Um, Yes, och Eftersom de flesta här vill lära sig med, Ja, de senaste 25-30 åren Uh, har jag blivit påverkad av en del böcker självklart, de som jag tycker är riktigt bra. Och ni skulle vara överraskad hur mycket overlap finns mellan uh, psykologi och AI. Jag har faktiskt läst båda och, liksom bland annat på Stockholms universitet och KTH. Men uh, Cognitive psychology, John Anderson är en jättebra bok hur vi tänker rent liksom, operationellt. Uh, introduction to Neurobiology, alla de här deep, deep learning algoritmerna, de bygger på neurobiology, liksom neurala nätverk, hur du kan liksom, uh, bygga dem. Social psychology, så so Kahneman till exempel, Thinking fast and slow, det är för mig en bra sammanfattning av en del av de här social uh, psychology-böckerna som fanns 2030 och sen som jag har läst. Men den absolut viktigaste boken är uh, uh, faktiskt Artificial Intelligence, a modern approach. Läsa den boken här. Det är, det är lite tungt, 1500 sidor. Men, men om ni har läst den. Um, och förresten läsa kanske bara de här inledningarna i varje sektion. Ni behöver inte gå igenom alla, alla liksom uppgifter och allt som finns i den här boken. Men ni får ett jättebra förståelse. Jag tror de flesta frågor som många har i början av den här ai som besvaras i den här boken. Yes, that's my contribution. Tack. 好，将。<clears throat>